Daniel Rudslätt, det har varit väldigt snabba ryck här för dig och för AIK Ishockey. Fem nya spelare in. Eh, absolut sista här, en kanadensare, Jordan Henry Back. Eh, vad kan du säga om eh, samtliga fem som värvningar? Man kan väl säga att, att samtliga utav de här fyra sista som jag tog in, de två från Almtuna och sen två från Straubing, är ledande spelare i sina respektive lag. Eh, de har framträdande där i, eh, om man Tar du spelarna så har de verkligen bidragit mycket till armtunas starka, starka slut av säsongen. man hade en tuff start där men de har, har gått väldigt, väldigt bra här på slutet och där är Per och, och Martin stor bidragande orsak. Eh, om man tittar på de tyska spelarna då, eller kanadickerna där, men de spelar i tyska ligan i Straubing så är det lika så att de har varit lagets toppspelare och är vana att få mycket istid och bidra i sitt lag. Tre forwards, två backar, alltså en hel femma vi värvar in här i slutet. Är det kille som kommer gå in och ersätta? Eller hur är tanken här när vi kliver in alldeles strax i kvalserien? Ja, det, det blir en konkurrenssituation självklart, att, att, men vi är också uh, mycket mer uh, mottagliga för skador och sådär. Det har vi känt nu att, att uh, Många skador beslut har, har, har liksom på slut och har slitit ont på spelartruppen. Eh, den risken minimerar vi med att vi tar in dem här. utan Det blir en, en bredd och en spets då. Om man ser på sista matchen i SHL, det är ju en chans för de här spelarna att komma in i AIKs spelsätt men även svenska ishockey. Och för vissa av också den internationella rinken. När är de här spelarna spelklara? Eh, sp spelarna är, är spelklara från och lördag. Eh, då kan de gå in. Eh, sen eh, Kanadickarna, så, så ligger utan vår kontroll. Men vi kommer göra allt möjligt för att få dem spelklara så, så snabbt som möjligt. Det är Migrationsverket som tar det beslutet om att få arbetstillstånd. Så där, där eh, ja, hoppas vi att, att kunna förkorta, förkorta ner den tiden så mycket som möjligt. Men när kan jag inte lämna ett besked nu. Att det är, som du nämner, vissa av spelarna är väldigt tongivande i sin egen lag. Det är också karaktärsspelare. Vi ser eh, några av de här kanadensarna i alla fall som väldigt tuffa hockeyspelare. Det är det någonting vi vill få in i nuvarande truppen? Nej, men vi, vi har varit väldigt noga i vårt scoutingarbete eh, när vi tittar på karaktärerna. Det ska vara bra, bra killar som kommer in nu och det är jag 100% säker på när det beträffande killarna och, och likaså de här Srabin killarna så är, är, har jag fått höra att, att de är bra personer och kommer smälta in i gruppen på ett bra sätt. Det, det är väldigt viktigt när man, man tar in spelare så här sent.